Mycket välkomna till mitt i jazznaturen. Vi ska idag få bekanta oss med en mycket hotad djurart. Jag talar förstås om jazzapan. Först ska vi ta oss en titt på den lilla undanträngda jazzflocken angeloner. Vi börjar med att betrakta den rödlätta, lätt aggressiva jazzapsgitarristen. Basapan och slagverksapan skålar gärna med varandra eftersom detta främjar samspelet sinsemellan. Vi skymtar även en fjärde apa. Det rör sig om en vanlig ljudapa. Och de ser näringsriktigt till att få i sig malt, humle och vete. Fler och fler väljer att spela reggae, popmusik, men inte angeloner. Luta er nu tillbaks, kära tittare, och ta er en noga titt på dessa unika filmupptagningar. Aldrig förr har något liknande fångats utav kameralinsen. Den där andra som var sparen, som den som jag tyckte var bra, med grönt. Med grönt? Du, snackar. Men det är inte jag.